Ja, det var alltså Sverigedemokraternas beslut att rösta på Alliansens budgetförslag som utlöste hela den här regeringskrisen. Och så här lät det igår. Sverigedemokraterna kommer från och med idag att arbeta för att försöka fälla varje regering och varje budgetproposition som ger stöd för ökad invandring utifrån dagens nivåer och som ger Miljöpartiet ett avgörande inflytande över migrationspolitiken. I den givna situationen så innebär detta att Sverigedemokraterna kommer vid morgondagens votering, efter det att vår egen budgetmotion har fallit, att yrka bifall till Alliansens budgetmotion. Då säger jag välkommen till Mattias Karlsson, vikarierande partiledare för Sverigedemokraterna, och Jonas Sjöstedt, vänsterpartiledare. Och Mattias Karlsson, vi hade ju tänkt debattera vems ansvaret för hela den här situationen är. Du ville inte debattera med Jonas Sjöstedt, så att jag inleder med att helt enkelt fråga dig. Ni skulle vara ett parti som tar ansvar. Nu har ni kastat in Sverige i en regeringskris. Alltså, hur ansvarsfullt är det? För det första så måste jag säga att det måste bli ett kommunikationsmiss. Jag har bara fått besked om att jag skulle komma hit och vara med på en intervju. Vilka diskussioner ni har haft om eventuella debatter. Det blir ingen debatt. Nej, det spelar ingen roll just nu. Jag tycker att den här situationen hade inte behövt bli så här dramatisk. Jag tycker att ansvaret för det här vilar på Stefan Löfven. Vi har varit tydliga väldigt länge med att vi är beredda att samarbeta med Socialdemokraterna. Vi är beredda att gå med på långtgående kompromisser i en rad olika frågor. Det enda ultimativa kravet som jag har ställt på Stefan Löfven i den här situationen är att inte göra en redan extrem politik och skadlig politik ännu mer extrem och skadlig. Stefan Löfven vill inte gå med på det. Han vill inte samtala med mig. Han vill inte lyssna på våra 800 000 väljare överhuvudtaget. Utan han väljer istället att avgå och att utlysa extraval. Men du har ju vetat hela tiden att de inte skulle vilja prata mer kring invandringspolitiken. Hur ansvarsfullt är det att ändå agera som ni har gjort? Alltså, jag anser att jag har ett ansvar för att Sverige långsiktigt fungerar. Att det kommer att finnas resurser till välfärden. Att vi kommer att klara jobben. Att vi kan upprätta trygghet på gator och torg och så vidare. Då kan inte jag gå med och stilla stegen och stå och se på när jag ser att man för en politik som för Sverige totalt motsatt. Men hur uppnår du det du vill genom att göra som du har gjort? Alltså, jag kan inte stå vid sidan av och se på när man för en politik som skadar Sverige. Och då har jag sagt till Stefan Löfven, jag sa att gör åtminstone inte mer skada än man redan har gjort. Och samtala gärna med oss för att vi är beredda att gå med på kompromisser. Vi förstår att vi kan inte få genomslag för hela vår politik på en gång. Men vi kanske kan komma överens om ett antal frågor. Jag tror vi hade kunnat lösa det här på ett mycket smidigare sätt. Men att ni bröt praxis igår då och röstade på Alliansens budgetförslag. På vilket sätt får ni igenom er politik med det? Alltså vi har ju bara 13%. Jag kan inte styra över hur Stefan Löfven väljer att agera. Men hade han varit ansvarstagande, hade han stått upp för det han säger att det här var en samarbetsregering. Hade han stått upp för det han säger att han tycker att det är dåligt med parlamentarisk oreda och så vidare. Då hade han ju tagit emot den utsträckta handen och han hade samtalat med Sverigedemokraterna. Nu utesluter han det och väljer istället att gå till extraval. Jag välkomnar den situationen som är nu. Jag tror att det här kommer visa sig att den tysta majoriteten i det här landet som blivit överkörda gång på gång i invandringsfrågan, de kommer att resa sig upp i den här valkampanjen och vi kommer att få ett kraftigt ökat stöd. Mm. Och du är därför ganska nöjd med att det blir ett extraval, eller? Jag tycker att det hade varit bättre om vi hade kunnat lösa det här på ett mer balanserat sätt och om vi hade kunnat nå någon form av kompromiss och om Stefan Löfven hade släppt beröringsskräcken gentemot mitt parti. Men i den här givna situationen så känner jag mig trygg med att vi kommer att gå framåt och vi kommer att stärka våra positioner. Och det innebär att vi kommer att kunna ställa ännu hårdare krav på de övriga partierna. Vad tror du om risken att ni faktiskt förlorar på att ni är ett parti som uppenbarligen ställer till stor oreda i politiken? Jag tror att väljarna har förståelse för att vi försöker få inflytande och att vi försöker leva upp till det ansvar och det förtroende som våra väljare har givit oss. Att det har blivit så här mycket oreda beror ytterst inte på mig utan på Stefan Löfven som för det första inte har lyckats samla en majoritet bakom sin politik och inte lyckats skapa samarbeten med Alliansen och som konsekvent då vägrar att prata med det andra alternativet som är Sverigedemokraterna som nu är riksdagens tredje största parti. Nu går ni in i en valrörelse. Vem kommer vara den partiledare som leder er i den här valrörelsen? Jag kommer leda partiet tills dess att Jimmy Åkesson kommer tillbaka. Och sen så kommer inte jag vara ensam, utan vi kommer vara ett team som har jobbat tillsammans länge, som är väldigt samspelt. Det kommer vara jag, det kommer vara Richard Jomshof, det kommer vara Björn Söder och flera andra nya förmågor som har klivit fram. Hur stort problem är det att Jimmy Åkesson är borta? Det är alltid en förlust att inte ha Sveriges bästa partiledare längst fram på barrikaderna i en valrörelse. Men jag känner mig förvissad om att vi tillsammans kommer att kunna lösa den här situationen och att vi kommer att göra en väldigt bra valrörelse. Ska vända mig till Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Vad säger du om dagens besked om att det blir ett extraval?
Ja, det var ingenting som vi ville. Vi hade gjort en väldigt bra budget som hade gynnat pensionärer, ensamstående föräldrar. Vi gjort en överenskommelse om vinster i välfärden som vi ville genomföra. Och jag beklagar att inte vi kunde göra det. Vi var det enda oppositionspartiet som tog ansvar. Och jag tycker att du, Mattias Karlsson, du är djupt oärlig när du står här. Därför att du har lurat väljarna. Du påstod att du ville sänka pensionärsskatten. Idag stoppar du det. Du påstod att du ville ha mer pengar till äldreomsorgen. Idag stoppar du det. Och mina arbetskamrater i Umeå som nu får gå från fabriken, de behöver en A-kassa som de kan lita på. Och kan du åka upp till dem, se dem i ögonen och säga, jag stoppar det därför att maktspelet var viktigare för mig. Jonas Sjöstedt, vi hörde här att Mattias Karlsson tror att det här valet kommer handla om invandringen eftersom de tror att de kommer få mycket större stöd i det här valet. Alltså, håller du med? Tror du också att det kommer bli en fråga om invandring? Nej, jag förstår att Sverigedemokraterna försöker vända det dit därför att det är det enda man bryr sig om. Men det vi röstade om idag, det handlar inte alls om invandringen. Utan det handlar om precis det här. Att äntligen så skulle de ensamstående mammorna som inte har råd att köpa vinterkläder till sina barn få mer underhållsbidrag. Äntligen skulle fattigpensionärerna få några hundra kronor mer i plånboken. Det var det som Sverigedemokraterna sa nej till idag. Och det kommer jag att ta upp med dig i varenda valdebatt där vi möts. Du är ansvarig för att pensionärer betalar mera skatt. För att äldreomsorgspersonal inte vill inte debattera så vi Jag svarar gärna på det som ja, Jonas säger. Det är ju så här, Jonas Sjöstedt. För det första, den budget som du ställde dig bakom, den var gravt underfinansierad. Den var underfinansierad med tiotals miljarder kronor därför att ni har inte räknat på invandringens fulla kostnader. Ni har inte tagit hänsyn till Migrationsverkets prognos. Ni har heller inte förstått hur sysselsättningsfientlig och tillväxtfientlig er budget var. De här pengarna som du står och lovar till svaga grupper och till sjuka människor och till äldre, de finns ju inte. Det är monopolpengar. Så är det någon som försöker föra väljarna bakom ljuset här så är det ju du. Och våran budget innehöll betydligt större satsningar på de äldre, på sjukvården, på underhållsstöd och så vidare än vad eran gjorde. Men du röstade nej till våran budget idag i riksdagen jo, också. Men det här är ju det är du som är ansvarig. Idag tryckte du på knappen. Idag tryckte du på knappen som gör att pensionärer betalar högre skatt. Idag tryckte du på knappen som gör att vi inte satsar på äldreomsorgen. Jag frågar dig igen, Mattias Karlsson. Vågar du åka upp till Umeå, till de som ska förlora jobbet och förklara för dem varför de inte är värdiga att få en ordentlig A-kassa? Ni lovade dem det i valrörelsen, att ni skulle höja A-kassan. Ni har svikit alla era löften till väljarna idag. Man kan inte lova saker med pengar som inte finns. Men vi kommer se till att öka vårt stöd i den här valrörelsen som kommer nu. Och vi kommer pressa på för högre A-kassa, för förbättrade villkor för landets pensionärer, för ökad stöd till sjukvården, för bättre arbetsvillkor i offentlig sektor. Men då måste vi också se till att vi får en ansvarsfull migrationspolitik. Ni la 156 miljarder kronor. Och det var underfinansierat på migrationspolitiken. De pengarna kunde gått till A-kassan, till de äldre, till sjukvården och så vidare. Det har prioriterat andra saker hela tiden. Och nu är det dags att den tysta majoriteten i det här landet får säga sitt. Stämmer att vara en underfinansierad? Nej, budgeten är finansierad till sista kronan. Och det här visar Sverigedemokraternas hyckleri. Men nu är ni avslöjade. Ni står inte på pensionärernas sida. Ni bryr er inte om de arbetslösa. Ni struntar i äldreomsorgen. För er är det högerpolitik och kallt maktspel som gäller. Och det kommer du få diskutera i varenda valdebatt. Senaste gången vi hade en rödgrön regering så lovade ni att tillskapa 25 000 fler platser inom äldreomsorgen. Det blev 25 000 färre platser. Det är resultatet av er politik. För ni prioriterar konstant andra saker. Ni prioriterar konstant... Vi gör den största satsningen på äldreomsorgen som görs i modern tid i den här budgeten. Ni prioriterar konstant pengar till ökad invandring på ett sätt som gör att det svenska samhället dras isär socialt, ekonomiskt, kulturellt. Och det måste bli en slut på den här politiken. Alltså, du blandar in saker som inte man här gör. Du är ansvarig för att pensionärerna får betala högre skatt. Vi har sett till att ha en budget Vi har sett till att för första gången på många, många år så är det lågavlönade kvinnor som vinner på en budget. Inte bankernas ägare. Inte höginkomsttagarna. Och då bekänner ni färg. Då är ni alliansens bästa vän. Mattias Karlsson, vad säger du till de pensionärer som nu inte får den sänkta skatt de hade röstat på er för? Alltså det de här försökte göra från rörelsens håll, det var att ta med ena handen, behålla en del själv och sen dela ut lite smulor med den andra handen. Det man gjorde var att man skulle kraftigt höja skatten för de pensionärer som har en fot kvar på arbetsmarknaden. 2,3 miljarder. Sen skulle man dela ut småsmulor, ungefär en 50-lapp i månaden till hela kollektivet och sen behöll man Min fråga till dig kvarstår, Mattias. Dessutom så har man inte de här pengarna som man lovar bort. Det är monopolpengar. Min fråga till dig kvarstår. Är du beredd att åka upp till Umeå?
Se metallarbetaren i ögonen och förklara för dem varför du har bestämt att de inte ska få en vettig a-kassa. Trots att du åkte runt på varenda torg i Sverige och lovade att höja a-kassan före valet. Ni har ju bluffat väljarna. Vad är ditt svar? Ljuga, Mattias Karlsson. Vi kommer att ta strid för höjd a-kassa. Vi står fast vid vår politik. Den politiken som Jonas Sjöstedt röstade nej till idag. Hade du verkligen brytt dig om det här med pensionärerna till exempel, då hade du röstat på våran budget. För den innebar att vi skulle avskaffa hela skillnaden mellan pension och lön under innevarande mandatperiod. Men det gör du inte. För du prioriterar 156 miljarder kronor till ökad massinvandring istället. Det är din prioritering, och den prioriteringen har ni gjort år efter år, valrörelse efter valrörelse. Ni lovar runt, men ni håller tunt. Du pratar om någonting som inte avgjordes i den här voteringen. Du smiter ifrån huvudfrågan. Du är orsaken till att pensionärerna får betala högre skatt, Mattias Karlsson. Sverigedemokraterna är ett högerparti. Sverigedemokraterna struntar i äldreomsorgen. Sverigedemokraterna ser till att vi inte har ordentligt skydd vid arbetslöshet. Vi har äntligen sett till att kvinnor med låga löner vinner. Att bankerna får betala, och då visar ni ert rätta ansikte. Förnekar, och det är det Mattias Karlsson som den här valrörelsen kommer att handla Mattias om. Karlsson. Förnekar du det faktum att om den här budgeten hade gått igenom så hade pensionärskollektivet som helhet fått högre skatt än vad de får nu? Ja, hade vår budget gått igenom, då hade vi sänkt skatten för pensionärer med låga pensioner. Du stoppade det. Ni höjer ju skatter på en rad olika områden, inte minst när det för äldre som jobbar. Ni vill straffbeskatta äldre som vill fortsätta att bidra med sin erfarenhet och få en fot på arbetsmarknaden. Samtidigt så vet vi alla att äldre måste uppmanas att jobba mer. Vi säger tack där. Det blev en debatt trots allt, och det känns som valrörelsen redan har börjat. Tack för att ni kom hit, John.